upp av Jesper Pettersson. Pettersson som får hjälp av Jonas Juland. Kampen i sarghörnet. Pettersson får inte undan pucken, upp istället, men Högberg fint placerad på nytt. Och sen blir det riktigt irriterat mellan Juland och Dennis Everberg. Och sedan även Britén och Alexander Johansson. Britén som kopplar på ett bra grepp där på Alexander Johansson. Heta duster. Vi noterar här Ekestål Jonssons fina skridskoteknik på offensiv blå. Sedan direktskottet Tambellini och Everberg som står där framför och stångas mot Jonas Juland.